För 40 år sedan satte vi stopp på det pågående rivningsraseriet när man sa att almarna var sjuka och måste fällas. Vi gick inte på den lögnen och idag står almarna här, 40 år äldre, pigga och friska och vackra. Här på Karl XII:s torg lyckades vi, mot motorsågar, hästar och batonger, att rädda livet på vackra träd. Evert Taube var här idag för 40 år sedan och höll ett kort tal som jag har här, och jag citerar: "Almarna i Kungsträdgården är ett av världens skönaste trädpartier. Stockholm är rikshuvudstad och stadsfullmäktige har inte rättighet att hugga ner dessa almar. Så blir Sverige inte längre ett civiliserat land. Vi blir barbarer." Slut på citat, Evert Taube. Natten mellan den 11 och 12 maj 1971 stod den stora striden om almarna i Kungsträdgården. Politikerna i Stockholm ville fälla de över 100 år gamla almarna och bygga en tunnelbanestation. Men efter många år av rivningar i Stockholm hade folket fått nog. De tog striden och vann. Man blir lätt missbrukare av makt, makt över andra i alla fall. Och de som missbrukar, de tappar fokus, de tappar riktning, de tappar meningen. Men politikerna och tjänstemännen, de är makten. Min kära general som leder våra härar, förlåt att jag besvärar, men jag har gjort mitt val. Tittare runt omkring, titta noga som fanser, för endera danser så river de hela stan. Sen rusar vi in i marm av glas och betong, och så sitter vi där och hurrar och tycker skjortan är trång. Är med på den? Ja, så sitter vi där och hurrar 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 och tycker skjortan är trång. Är med på den? Vad är det man ska skriva på? Det är ett upprop, den nya almstriden mot utbyggnaden av förbifarten och för kollektivtrafik istället. Det handlar om Stockholms överlevnad. Utveckling sägs kräva atomenergi, men vanskapta barn kommer priset att bli på att skaffa mera produktivitet genom ökad radioaktivitet. Historiska tider, ingen bestrider, snart är Hitler i dårskapen klotter. Och kärnkraft! Strålningsmängderna behandlas sakligt. Tillåtna mängden sätts vetenskapligt till att passa. Det är många som är här idag. Ja. Var du lite för ung för att vara med när fighten stod? Det sitter fortfarande i hjärtat, vet du. Du ser mig. Här är jag. Är det du? 1971. Du var med på fighten. Jag var med. Yeah.
Hittar du ingen motspelare? Nej, jo, det har jag gjort. Men jag saknar en medspelare till. Så är det så. Ja, bra. Love där, han är riktigt vass. Han är en riktig hejare. Ja, jag träffades en gång när vi bildade AIK Bolförening. Då var han med på det mötet. Då spelade vi lite grann på City Bol där. Ja. Och då visade han sina färdigheter. Och det var imponerande, måste jag säga. Ganska små saker man kan göra alltså som förbättrar kollektivtrafiken radikalt. Istället för de här trafiklederna som fanns på 60-talet, för de här tunnelbanorna där det fanns redan då. Nu måste vi alltså alla kämpa för att man verkligen sätter av. Alltså vi måste ha en kollektivtrafik som är så pass bra att de som kör bil idag känner att det här är bättre. Vad du menar om drog igång motorsågarna här? Ja, det var jag. Alman åt folket. Var du med om fighten? Ja, jag visst. Det var ju vi som gjorde Alman åt folket. Vi ska spela den här ikväll. Var du med på armfighten? Okay. Yes! Nej, jag var nog lite för liten då. Jag var bara 8 år. Varsågod. Förra gången. Ja, rätt lag. Ja, hur gick det? Rätt lag vann. Ja, och du då? Ja, jag förlorade. Blåser
så mycket. Första poängen, så att det måste gå bra. Snart så